Ja, de ringde ifrån honom, assist, tror jag. Assist elimination på någon, men... Det var han där, tror jag. Break honom. Down honom. Elim honom. Asså jävlar, ja, det var snyggt. Tack. Men det är flera där. De är... ja. En nära? Nej, han är borta. Det är en skåd, de är på väg ut. Ja, ja vad fan var det? Det var... Och så var det en fallskärm. Han är down. Det är fler, det är minst tre där borta som är på väg ut. Där har vi en. Den riktningen. Blå. Ja, exakt där. Men det är också en på live-fingen där. Ja, down honom. De försöker gå vänster här vid stenarna. Yes. Down en. Där uppe eller? Där vid stenen. Ja, det är blå ping. Han är broken, en broken där. Han är broken. Han är downad. Han är downad. Ja, snyggt. Ja, då får vi pusha lite eller? Pushar vi vänster eller? Någon kan vara kvar också, jag tar bilen och kollar. Sista ingen. Här är de. Bracka, på mig. De är här. En är downad. Teamfight. Bra. Peta på mig då. Någon. Nice. Loadout nära. Ja, det är... 7-21. Är du med mig dit eller? Fan, yeah. Hela. De måste vara höger. De är där. Stannar. De stannar. Oj, vi vill skjuta från höger också. Japp, stannade. De stannade igen. Jag har också stannat. Aj, ja, från höger. Behöver jag skjuta nu. Kan du stanna mer så gör det. Jag har inga stans. Pusha in då. Det är stannat. Akta, bakom där! Han är broken. Han är down. En är down. En är ovanför oss. Ovanför oss. Det är lugnt inne, det är lugnt inne. Jävla döda. Bullfrog. De restar utanför porten. Bak, vänster eller höger? Cluster strike, mark. Det är väl okej. De är på oss, tror jag. Ja, det är en kille som är utanför. De är en på oss! Han är inne! Tack, jag kan hjälpa. Fokus på de andra. Okej. Okay. Vilka är de andra? Ja, jag vet inte om det är fel. Fan, bra läge. Bra. De är ovanför oss. Tror du det? Jag slatar, jag slatar. Det lät som han var riktigt nära den här killen. Fem lag, 13 pers. Jag måste ha stans eller grut. Mark some gear. Okej, vi har läge här. Ska en pika där borta, en går runt kanske? Ja, okej. Okay. Jag försöker gå runt då. Får den att vi ska försöka gå med gasen. Jag har ju gasen. Den är i det här huset tyvärr. Då har jag ett ganska dåligt läge här. Break in. Det är också någon på vårt... Alltså ganska säker. Okej. Okay. Jag måste gå tillbaka. Jag måste försöka gå på utsidan på något sätt. Det är ingen på. Okej. Okay. Jag är ute på högersidan nu. Jag ser med dig. Här kan de inte se oss va? Nej, den där är ganska... Här är ganska bra läge. Blåporten drar sen med jävla gasen alltså. Okej, okay, det är två lag till bara. Fem pers. Båda där inne. Där! Det är ganska bra för oss. En down. Okej. Okay. Måste slita. Ja. Bra läge för oss. Någon hostar i gasen. Mycket bra. Broken. Wow. Jag är down, jag kan hjälpa. Jag har gasmask, det är lugnt. Bara kolla där. Jag downar en. Åh! En till är down, någon skjuter fan på mig, jag är down. Nej. Det är två som är down. Han pushar mig nu, han pushar mig. Fuck, två är uppe. Snyggt! Oh, wow! Riktigt!
En är här vid hangaren också. Japp. Där! Ja, jag är död. Lars ställer sista hans ledaren till fel. Är det någon kvar där i hangaren? Ja, ah, inte i hangaren, men... Vet inte. Jo, där är jag fel. Han är träffad. En i hangaren, livepingad. Åh, oh, kom in! Han är down. Jag är death. Fan, han sprang... ingen ammo till något med vapen. Var de högt upp eller vart var han? Ja, det är de. Break in. Holy crap. Jag har ingen play. Ja, jag down lite. En. Jo, här hittar jag lite play. Han var längst till höger som är downad. Ända med till höger nu är båda två. En down. Ja! Mycket bra. 4 eller inne till. Nej, där han är bakom. Han är där vi drog one loadout ungefär 2 stycken. En är här. Där på mig. Så det något meddelande då. Ja, det kom upp ett meddelande så här. Mm. Ja, alert, get in typ eller fan det stod. Mm. Level 3 alert någonting. De är här inne nu. De har dragit en trophy. Yep. Okej. Okay. Right. Ja, du gick in där så då. En down. En död. Han är på mig på min sida. Två död. Han är down. Healing. Det är en kvar. Han är där också fortfarande, samma snubbe. Han har fått den. Han är på utsidan nu. Jag pushar. Jag vet inte riktigt vart han är någonstans. Är du säker på att han är på utsidan? Har han dragit eller är han kvar? Nej, han är kvar. Ja. Nu får vi utmanera honom. Där är meddelandet! Han är precis här! Fuck! Han är markerad, lightning. Too much. Åh oh shit, vilket flyg! Danne, vad står du med en armor? Nej! Bra snack. På mig! Det är en här. Healin. Händer. Jag drar höger. Rakt fram och några jag kollar, lite höger. Jag håller med Mark. Kolla åt höger hållet. Jag är väl höger också. Alla kan inte... Kan nej, jag går med bal. Där. Här är det. Grön ping. 4 mot 4, 4 mot 4. Ja, de är runt shoppen. Är nere från huset. Ja. De flankar vänster, de flankar vänster. Oj, jag är nere. Jävlar. Snipe, 2 snipers på bottenvåningen vid staketet. Ja. Break in. Luren. Down in. Down en. Oklart vart de andra är. Ingen cluster eller någon skit. Nej. Nej. De hostar. Där, de springer. En down. Nöck. Japp. Attacka vänster. Okej. Ah, han fick mig. Det var dåligt. Nöck. Too much. Snygg push! Fan, vilken nice. Snygg push. Oh, såg du den eller? Ja, jag såg den. Nej, tyvärr, jag var downad. Jag tror att jag downade med min mål och sånt som jag kastade. Det var typ 2 pass down där, så det kan stämma. Fan, 2 fredagsvinster, vad fan är det som händer? Ja, skit.
Ja, det var bra att ni pushade åt varsitt håll. Ja, helt rätt. Jag blev inte så lyckad, men jag tror att de trodde att du också var åt det. Exakt. Och att vi lyckades downa dem där. De hade häggligt på oss ju. Jag vet, och framförallt med tanke på att de snipade ju Johannes och Daniel. Tänkte att ja. De är efter mig, de är efter mig! Trappan, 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 trappan! Och en sniper från, och hur otur kan jag ha här borta? Det är en på ditt tak, Mark, han är på andra sidan när den är väggen. Dödad av en Pellington, hur... Oh, där var de! Det blir mer förolämpande. Ser ni på kartan? Ja, jag klarar mig, så det var sjukt bra, en jävel. De är ju för fan överallt här nere alltså. Och pushar in i mitt hus nu. Jag drar. Det är folk här i hangaren. Ah, det var det jag! Herregud. Mr. Potato. Oj, på polisen. Mister! Det är folk överallt. Jävla horunga. Right, it's me. Okej. Han har med fotboll på mig. Vänster bakom bussen, Du går in på. Men. Oh fuck. Milli. Ja, men snälla. Alltså jävla penishuvud. Ja, de kommer döda mig nu. De pushar in i mitt hus. Teammate was sent to the gulag. They'll fight for your chance to redeploy. Be advised, enemy team is tracking your location. Nej! Jag tog fyra fest. Här är Pep. Står att den är... Han är broken. Han är breakad mer. Down. Är någon som snar... Oh, där uppifrån! Oh! Där! I hop! Jag har 8 sniper ammo. Det är jag, hop. Det är en kille här. På grön. Ja, jag är nere. Skolan. En down där uppe på grön. Moving. Här ska du ha... Ja. Jag har bara 8, men... Tack. En kille på grön som har självfressat nu. Jag har koll på honom nu. Frågan är om jag vill gå inuti IHOP eller inte. Det är lite läskigt. Jag tror att jag gör det ändå. Var du som krossar glas? Nej, där är han. Okej, det är 12 pers. Ja, jag blev träffad. Jalla då. Där, på taket. Det är 6 pers och 3 lag förutom oss. Gas is closing in. Relocate the safe zone. Där. Mark the target. Ja, vi måste röra oss. Åh nej. Höger. Är det du? Håll det bara där. Åh nej. Passa inte att jag inte träffar de här grabbarna alltså. En jätteskada. Han hoppar ur. Vad? Bara leta efter skolan. En är down. Nej, en till. Det är bara han och Ken som ställer sig. Jo! Wow. Fy fan vad bra! Den där matchen, hur fan!